Hej bloggen! Nu är vi på väg till Hamnkrogen för att äta vår andra middag på vägen. Lite lyxig middag, fisk från havet, mumsigt, tycker jag. Jag var spettad och bra. Idag har vi cyklat, haft ont i sittknäna. Solat. Ätit hamburgertallrik, kebabtallrik. Kebabtallrik, ja. Vad med? Vi har cyklat. Testat macka. Vi kan sitta... Där var... Oj, det kunde gå illa. Imorgon åker vi hem. Vi har förhållit. Här har vi cyklosmedjan. Där vill Magna en massa grejer. Hon får inte fippe. Jo!